Mjällby kom till Kopparvallen med ett desperat behov av 3 poäng. Men redan i den 6:e minuten satte Ricardo Santos pannan på bollen för ett snyggt ledningsmål för hemmalaget Åtvidaberg. Mjällby var inte ofarligt, men den så nödvändiga kvitteringen kom aldrig. Istället ville Santos ha mer. Asper räddade John Overis skott, men på returen måttade Santos in 2-0. Men gästerna från Listerlandet gav inte upp. Bara minuten senare, efter en dryg halvtimme, svarade Mjällby genom Andreas Blomqvist. Chippen Wilhelmsson, som hjälpt sitt lag så mycket sedan återkomsten, slet som ett djur och räddade de gula från fler baklängesmål. Men framåt gav det inget. Närmast var Mattias Håkansson i slutminuterna med sin skarv. Åtvidaberg vann med 2-1 och nu ligger Mjällby pyrt till.